Det där, det är i alla fall film. Mitt herrskap. Filmkonsten står som bekant vid en skiljeväg. Ska det vara tal eller stumfilm? Ska man stamma eller stumma? Det är frågan. Det vill säga, det har varit frågan hittills, en stor fråga som nu genom den senaste svenska filmen Konstgjorda Svensson har blivit avvärjd och besvarad. Konstgjorda Svensson ger ett vältaligt och tydligt, ja, om inte var så vältaligt så är det i alla fall tydligt svar. Konstgjorda Svensson är stum. Det var från en början meningen att vi skulle göra Konstgjorda Svensson till en talfilm. Såväl författare som regissör var intresserade av att få mig till den första svenska talfilmsaktören. Jag svarade helt enkelt kort och koncist. Jag går aldrig till talfilmen. Man hör ju inte vad de säger. Det är som bekant att tala är silver, men tiga är guld. Ja, det vill säga, det är inte alltid som tiga betyder guld. Det första en soldat får lära sig, det är ju framförallt att hålla mun. Jag kommer ihåg under en stor manöver som vi har gjort här i filmen, som vi strax får nöjet att se, hade vi marscherat ifrån klockan var 6 på morgon och till 6 på kvällen. Allesammans var vi uthungrade. Vi slog bak vid skyttegravarna och äntligen kom kokvagnarna. Då säger korporalen det: varsågod, här finns det potatis och korv. Det får ni på andra sidan graven. Ja, det var även en annan gång som vi låg ute på en stor manöver. Och då var det... Och biopubliken som bevittnade denna svenska ljudfilmspremiär flyttade oroligt på sig i bänkarna. Vad var det som hade hänt, frågade man. För där uppe på vita duken rörde sig Fridolfs läppar fortfarande, men utan minsta ljud. Var det ett tekniskt missöde, eller var det Gustav Edgrens första tekniska lilla ljudskämt? Ja, där hör ni mitt herrskap. Eller rättare sagt, där ser ni att ni inte hör. Nej, låt oss inte tala om eländet längre. Låt oss återgå till den stora, sanna, stumma konsten, Konstgjorda Svensson. Jag har varit prologen, spelet kan börja. Varsågod, herr kapellmästare.